Och nu följer ett meddelande om TV-pejling till just dig från FIS, föreningen improviserad information i samhället. Hemmakväll vid TV:n, alla Tjekov. Sergej Vasiljevich, ta in samovaren. Här har jag den. Känns så varm den är. Har du sett farfar? Farfar! Glöm inte skålen! Jag såg ett fågelsträck dra förbi. Som mitt liv har dragit förbi. Här har jag skålen. Smetarna. Bara halvkopp, Iliana. Nu ska jag sätta på TV:n. Ja, i Moskva är de roliga. Åh, vad jag längtar till Moskva. Jag minns som liten pojke när far satte på TV. Tyst. Jag hör någon i farstun. Det är en arbetare. Man måste arbeta. Jag säger det bara dig. En mås. Nu hör jag det där ljudet igen. Det var en sträng som brast. Så mitt liv kommer att brista. God middag, godsägaren. Ja. God middag allesammans. Förlåt att jag tränger mig på så här denna ljumma eftermiddag, men jag observerar hur fint er apparat gör sig där borta i Lunden. Ja. Det är en släktklenod. Jag förstår det. Med tanke på de ekonomiska svårigheter ni har det här på godset, får jag fråga, hur har ni det egentligen med avgiften? Ja, enligt böckerna är det redan klart. Se här, här är kvittensen. Vi har huggit ner hela körsbärsträdgården för att ha råd att lösa den. Men vi har löst avgiften. Förnämligt, förnämligt. Så löstes ändå allting till det bästa. På detta sätt kan vi sitta här ända fram till nästa vår. Då värmen kommer åter. Och flyttfåglarna. Ja, måsen kommer. Titta. Det blir en föreställning, tror jag. Ja. Det här är vad de kallar en komedi. Det är humor. Skärpt tv-avgiftskontroll just nu i Malmö, postnummer på 213. Angered, Värnamo, Stockholm 113, Hägersten och Härnösand. Så nu är det hög tid att anmäla att du har tv. Ring 020 91 00 00 dygnet runt.